Ja, hej. Jag planerar att åka till Finland. Tänkte jag fråga det här med säkerhetskontroll. Vad skulle ni göra till exempel om någon kom och hade ett gevär i väskan? Jag skulle vilja köpa en sån här resa på en terapibuss. Hallå? Nu är det Lisbeth som ska presentera sig här. Det är min pappa. När man är barn till en soldat så måste man nästan vara tacksam jämt. För att vi fick ha Finland och för att han offrade sig. Vad gör man om man råkar hitta en revolver? Man ska anmäla polisen. Olagligt att föra krigsvapen ut ur landet. Det går åt helvete här nu. I och med att han inte kunde skjuta sig så är jag ju därför som jag och min syster lever. Så därför är ju den här revolvern så himla viktig för mig. Yes, det gick bra. Slut som ån och fred på jorden. Ja. Koska vi hittade revolver? Det var ganska kallgång. Han ville inte dö. Han vägrade till dö. Han ville hem och göra döttrar. Tuolla puolen, tuolla varmasti se on onni ikuinen. Kanssa saanko jakaa sen?